Jag tycker att det borde vara fler som är Örjan Lax i den här jävla samhället. Den här jävla samhället är så jävla tråkig. Utan Örjan Lax är ju fruktansvärt tråkig. Och samhället behöver mer såna här personer som är galna. För då händer det någonting. Det händer ju knappt någonting i de här jävla samhällena. De här samhällena är för fan tråkiga. Och det ska vara roligt om det bara kommer såna här galningar och sen, som gör lite show och sånt. En riktig sån här jävla komiker. Det tycker jag är fan, det är värt det. Jag tycker det är jävligt bra att det finns såna där människor. Jag tycker det, om alla är likadana, fan, då är det skittråkigt samhälle. Det är bättre att det är såna här galna idioter överallt. Det är bra. Det är bra att det finns såna där. Jag hoppas att det blir mer sånt. Att de får skrika och skrika ut idioterna som inte fattar någonting. Det är riktigt så här jävla. Så de ska skita på sig så att de inte kan leva normalt liv något mer. Det är bättre att det händer någonting för fan. Annars är det bara. Det måste vara fan action. Det ska fan hända någonting. Sluta att vara så jävla lat. Eller fet. Alltså börja träna för helvete. Eller gör någonting för fan. Sitter du för helvete och fläskar varje dag. Träna för helvete. Träning är bäst. Det löser alla problem. Men träning är bättre än medicin. Det är bättre än alla jävla idiottabletter man tar. Träning är bäst. Sadana Berkele. Träning löser allt. Träning gör att du blir lycklig. Träning tar bort alla problem. Och glömmer problemen. Och träning frigör allt. Det gör att du blir lycklig. Du kan knulla sönder din kropp. Du kan göra vad som helst med din jävla kropp. Det spelar fan ingen roll. Du kan fan bara göra vad som helst. Du kan fan, ja. Du är superhjälte. Du kan gå igenom allt. Det finns ingenting som kan stoppa dig. Det är bara idioter som bara säger, du ska vara så här. Håll käften. Hitta din egen vapen. Som Gunde Svan hittade sin egen teknik och han körde på det. Och det var många som här, Bruce Lee till exempel. Han hittade sin teknik som passade för han. Och det gjorde att han blev världsmästare. Och det gäller bara att hitta en jävla och knäcka koden. När man hittar det, då blir man bäst. Då vinner man allt. Vinner hela tiden. Och det är så. Det gäller att vara smart. Använda den här jävla hjärnan. Och visa att man är jävla tuff. Och är man sårbar, då är man mes. Då får man skylla sig själv att man är en tunt. Man ska vara stark. Satana Berkele måste vara stark. Visa voima Berkele. Finska sisu Berkele.